3503, Rita Grafentil i lika med x upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2 där. X upphöjt till 2. Minus 4x. Plus 1. Draw. Jag ska bara zoom out. Så att det blir mindre. Så, nu ser ni det. Vad är frågan? Vilken typ av extremvärde har funktionen? Så vi har bara minimivärde. Vi har ingen maximivärde. Där. Som jag pekar nu. Ja, då skriver jag A där. Vi har bara minimi. Vilken typ av värde? Och minimi. Värde har vi bara. B. Extremvärde. Alltså i är lika med. Vi har det minimivärde. Så har vi fn och sen minimum. Då har vi negativ 3. Det är vår extremvärde. C. Angelfunktionens extrempunkt. Vi har negativ 3 och sen vad är x? Det är 2. Så den här är extremvärde. Värde. Och den här är extrempunkt.